Välkommen till en ny film. Idag ska vi fortsätta kring maskinhallen. Den här videon kommer vi köra lite eldragning till lyktstolparna vi ska ha här. Plus att vi kommer filma lite när vi grusar upp planen. Det blir väl inte jättemycket från när vi grusar kanske, men vi kör väl något drönare klipp i alla fall. Det kommer ju vara ganska enformigt. Men det vi ska göra idag är att gräva ner det här skyddsröret för elkabeln samt gräva ner fundamenten för lyktstolparna. Så att vi har börjat med att mäta ut lite grann och fundera ut vart vi ska sätta dem. Så att vi har ritat lite här och jag ska väl börja gräva nu, så ska farsan och Hugo förbereda lite. Hjullastaren är inne på lite skruvning, så den är inte här tyvärr. Men vi har väl grävaren, så att det ska väl gå att göra det mesta ändå. Vi kan slänga upp en liten bild här så ser ni bättre. Men vi har tänkt att vi ska ha 2 lyktstolpar här uppe längs med den här vägen, där lastbilarna kommer köra oftast. Även vi liksom. Och sen ska vi ha 2 stycken längs med den kanten. Så att jag ändrar mig lite från ursprungsplanen. Men vi tror att det blir bäst för att få spridning på ljuset och få det där vi behöver det. Så vi kommer köra en elkabel här och en ditåt. Och i den här filmen så blir det mest, eller från idag så blir det mest hitåt då. Det är väl det vi hinner med idag. Ja, nu står vi här där vi ska ha den bortre stolpen här uppe. Så vi har ritat ut lite streck. Här är väl mitten där vi har tänkt att stolpen ska vara ungefär. Och då har vi försökt mäta så att det blir ungefär lika långt ut från dikeskanten. Diket är inte riktigt rätt här eller färdigt. Det är mycket brantare där än vad det är här. Men det ska jag jämna till sen och så kommer vi lösa det med gruset då. Så att det är bara lite ungefär. Det är ingenting som kommer synas eller se konstigt ut. Så att där ska vi ha stolpen. Och tyvärr har jag ingen kabelskopa nu. Jag ska låna en till senare, men jag har inte hunnit hämta den. Så att vi får köra med den här tandskopan. Det är väl lite brett kanske, men ja, skitsamma. Så att vi ska gräva nu en grav här, ända ut mot diket. Och så ska vi fylla med singel i botten. Vi har 1632 där. Så att kommer det ner något vatten här så kommer det dräneras bort. Man vill ju inte att den här stolpen ska skjutas av kärlen hit och dit. Så vi ska försöka göra det så riktigt vi bara kan. Så vi ska gräva ut dit, på med singel. Sen ska vi lägga en markduk, eller vi får se om vi gör det under kanske. Och så ska vi även isolera. Jag har fått lite gammal markisolering som var över, så att det är väl helt okej. Och sen ska vi försöka få dem då i rätt lod så att de inte lutar någonstans. Och så är det bara gräva här emellan och lägga slangen då. Och det vi kommer göra är ju då att lägga slangen, och så ska en elektriker komma hit och dra kabeln då och kolla så allt är rätt innan vi fyller igen. Men vi kan ju förbereda och göra det här jobbet då. Och det där strecket är ju bara en vad ska man kalla det? Stödlinje när jag ska gräva här emellan sen. Så att det blir någorlunda rakt. Och så ska vi lägga sån här kabelband ovanpå då. Så att vi kör väl igång.
Nu tänkte vi ge oss för idag. Vi kommer väl klippa och fortsätta en annan dag. Jag vet inte, men vi norrlänningar inte riktigt vana. 32 grader. Så att man är lite färdig. Det är inte så roligt att jobba i det här vädret, men det har väl gått hyfsat. Vi har fått ner de här 2 nu. De är inte riktigt i loden. Vi ska ta med oss ett järnrör till nästa gång och så ska vi finjustera. Sen ska jag gräva när det är lite svalare väder, gräva upp de här rännorna mellan och bort till maskinhallen. Så att vi klipper väl vidare till nästa dag när vi fortsätter med det här. Ja, då var det en ny dag. Lika varmt idag, men det är lite senare så det går lite bättre. Men som ni har sett så har jag grävt de här kabeldikena nu där vi ska lägga ner plaströren och sen kabeln i dem då. Och för ni som är lite uppmärksamma så har ni kanske sett att det jag sa igår om att vi inte hade en kabelskopa, det stämmer inte, för idag har jag lyckats låna en skopa då. Så vi ska ge lite reklam här till han jag lånar den av. Skön grabb, starta eget nu. Han har kört någon månad åt mig tidigare. Så det var riktigt schysst att vi fick låna den. Spara oss lite tid. Så att vi fortsätter väl nu. Vi ska gräva till här med en spade. Och så ska vi kasta ner plaströret. Sen ska en elektriker komma och kolla så det är okej innan vi fyller igen. A few moments later. Så där ja, nu är det lagt kabelrör hela vägen. Nu återstår bara att någon ska kika på det. Sen lägger vi igen med 10 cm jord. Helst utan större stenar. Sen lägger vi kabelband ovanpå. Innan vi fyller igen det på riktigt då. Sen ska vi försöka få de här raka. Innan vi fyller på med grus här. Vi ska även lägga lite markisolering. Det känns bra. Så att det är väl det som återstår på det här projektet då. Ja, det var kameramannen här. Eftersom att jag har varit iväg på semester så fick Albin i uppdrag att filma resten av det här projektet själv. Därför så finns det då tyvärr inga mer videos från när han gräv ner betongfundamenten. Däremot så har han faktiskt lyckats, tror det eller ej, filma lite när han grusar planen med både telefon och drönare. Så att det ska ni få se nu. Så där, vi kör ett litet snabbt klipp från telefon. Kameramannen är inte här så att det får bli så här. Nu är ju planen förberedd för att grusas imorgon. Jag har bara dragit till ett lager nu så att det är hyfsat jämnt, och så har jag gått och plockat lite sten. Så att imorgon kommer det grus då. Så tanken är att vi ska börja grusa här uppe. Och sen kör vi strängar ner här då. Vi kommer ju inte grusa närmast här där vi ska bygga ut. Så det ska jag gå och markera med sprayfärg så jag ser vart det är. Och sen som ni ser så är plintarna nu nergrävda. Och kabelrören är övergrävda. Och hjullastaren är ju tillbaka då från verkstad. Det har varit ett jäkla projekt. Vi kanske berättar mer om det sen. Så att det var en liten uppdatering. Det går ju även ganska bra här med den här gräsmattan. Jag börjar jämna till. Jag har kört lite mer material här nu. Så att jag ska jämna till det så jag får en fin slänt mot vägen så jag kan köra med klipparen där. Och så ska jag väl på med ett lager matjord sen så att det blir lite lättare och slätare att klippa. Så står ju maskinen här redo. Skördarna är ute, den har börjat jobba. Det är söndag idag. Så att den har börjat idag. Och skotaren ska igång på onsdag. Och här är även projektet som vi kommer köra mer av i höst och vinter. Sen för ni som har varit med ett tag så har jag nu lyckats fixa ett likadant däck till hjullastaren. Ena vinterdäcket var ju ett annorlunda blankslitet, så att nu är det 4 likadana. Så det känns skönt. Så att vi klipper väl till imorgon där jag ska försöka
köra lite drönare under tiden. Hugo kommer inte vara här och filma så att jag får försöka köra lite själv. Vi får väl se hur stressigt det blir. Vi kör en liten snabb uppdatering. Lite andfådd, drag ut duk. Jag ska på med en liten fläck till där. Här var det ganska geggigt så vi kör lite där. Och så ska det på ganska tjockt där då, som jag har sagt tidigare. Men nu har vi kört, jag vet inte hur många lass det är, kanske 6-7 lass. Har väl som nästan gjort klart vägen här uppe. Nu ska vi köra här, kanske in i det idag. Så att, ja det blir ganska bra. Det tar lite tid och så kommer det väl sätta sig lite ojämnt så att man får väl stryka till det sen igen när allt är klart. Fina till det sista. Sen har jag lagt en liten vall så här då, för att jag ska stryka till det med grävaren. Så att jag inte skjuter ner massa grus i diket i onödan. Så att ja, det har väl ändå gått bra. Sen ska vi fortsätta imorgon då med duk ner här. Nu har vi kört dag 2 av grusningen. Har även hunnit fixa till kanterna lite grann med grävaren. Det har ösregnat hela dagen. Så att jag har faktiskt inte hunnit eller velat köra några drönare idag. Ja. Kanterna vart ju ganska bra. Så att det är kört här. Och så har vi stannat där vi ska göra byggnaden. Och så har vi kört förbi där. Så att imorgon... Ja, vi hinner kanske inte klart, men det blir nog väldigt nära klart imorgon. Sen vet jag inte riktigt hur vi ska få till. Det går ju att få det hyfsat jämnt med hjullastaren, men det blir ju inte riktigt. Det blir inte riktigt klockrent. Sen är det väl lite grovt material kanske för att liksom få till det där slutfinishen. Och det vet vi om, men det är ju ganska blött så vi måste ju ha 0,90 då. Men vi kommer lägga på bättre material här när man ska köra bil. Så att då går det att få det slätt ändå. Och sen kanske man får leva med att det här inte är super jämnt. Så man kan köra 50 med en personbil. Men ja, annars får man grusa på ett tunt lager 0,32. Då går det väl att sprida ut det bättre. Så där ja, då har vi gjort klart för den här gången i alla fall. Nu har inte grävaren varit hemma på ett tag så att det kanske återstår lite finlir med den. Men då har vi lagt på 0,32 här där man som kör. Det blir ju som liksom själva vägen kan man säga. Det är den som kommer användas mest av maskintrailer och bilar och sånt. Så det vart ju riktigt bra. Det är ju lite bättre bärighet här nu. Det varit väldigt tjockt 0,90 på sina ställen. Men det kändes lika bra att göra det direkt nu från början då. Sen är det lagt finare material här närmast maskinhallen. Dock har vi inte lagt, tanken är väl att lägga ihop det här så att det blir 0,32 här emellan. Då kan man ju ta sig bra med en personbil över och så. Men det är lite dåligt här. Det är liksom, jag vet inte om man ser det, men det sjunker ihop lite grann. Så att vi får se om vi ska lägga lite tjockare lager 0,90 eller om det helt enkelt bara torkar upp. Det har ju regnat väldigt mycket här under tiden vi la ner det här då. Så att det vart ju väldigt bra. Lastbilen verkar ha haft ett litet
läckage här som ni ser på släpet. Men ja, grymt nöjd. För er som undrar så vart det ungefär 12-1300 ton grus. Kanske lite mer än vad jag trodde, men ja. Då vart det rejält lager och riktigt gjort då. Sen här kommer ju då där uppe kommer elkablarna som ni ser. Och därför som vi inte har lagt riktigt ända mot här är ju för byggnaden då, som ska ske i vår. Så jag ska väl gräva ner plintar här, fundament, så fort jag vet var och vilka. Och så blir ju nästa sommars projekt att försöka jämna till här då, runt. Och göra en väg så att vi kan köra runt maskinhallen hela vägen. Det kanske syns dåligt, men det är ganska kraftig nivåskillnad här. Det är nästan en meter som måste fyllas upp. Så att vi skulle ha fått tag i något bra fyllnadsmaterial. Så kan vi göra klart det här nästa sommar då. Vi ska ju även gräva ner de här avloppsrören till takvattnet som jag pratade om. Det har inte blivit gjort än. Och det är ju då samma på den här sidan. Men vi väntar tills vi vet vart fundamentet ska stå. Så kan vi även förbereda rör för nya byggnader då. Sen vart ju gräsmattan. Ja, här blir det då gräsmatta. Helt okej. Ska väl stryka på ett lager matjord kanske. Så blir det snyggt. Jag hade inte bästa materialet så att det varit lite ojämnt och lite stenigt, men det duger som grund. Så ja, riktigt nöjd.